Och välkommen till min kanal. Caroline heter jag. Och jag har tänkt att starta den här YouTube-kanalen för att dela med mig av min passion. Och det är färg och form i form av akvarellmålning mestadels. Så jag tänkte skapa lite tutorials, lite tips och tricks. Och det jag har tänkt mig mest är kanske för dig som precis håller på och börjar. Eller för dig som har hållit på ett tag. Och du som har hållit på jättelänge och jätteavancerad, du är självklart också välkommen till min kanal. Det är alla. Men min tanke med det är att hålla det lite på en nybörjarnivå. Och det jag skulle vilja, det är att du som tittar gärna kommer med idéer på vad du skulle vilja se för någonting. Så ska jag försöka att rikta mitt material till det ni vill se. Då tror jag att det blir bäst. Sen kommer det säkert komma ut sånt som jag tycker är roligt bara helt enkelt när jag skapar. Lite speed paintings och annat som man kan följa med på. Och de går ju att pausa och vara med och måla dem också såklart. Ja, så tryck på prenumerera-knappen så att du inte missar något viktigt innehåll. Och så hoppas jag att vi skapar massa härlig konst tillsammans.